Jag borde vara live nu. Vänta. Jag måste sitta själv om jag är live. För jag kan ju... Jag har min iPad och tittar chatten med. Nu är jag live. Där. Tycker du man hör mig bättre än vad jag gjorde förut? För jag satt typ en, jag satt en grej över min mic så inte det. Hör du mig fortfarande bra? Nej, vänta. Hör du mig bra nu? Hör du mig nu bra? Ja. Du vet en 9-åring blir bannad på Fortnite. Ja. Skriv någonting i chatten. Har du skrivit någonting i chatten? Har du gjort det? Just det, finns det någon cash cap eller sånt? Kan du sänka mitt ljud på min stream? Ja, nu. Alltså att... du, jag kan inte visa det där du skrev i början. Streamen. Men sluta spamma nu. Annars blir det time-outad. Men det är så för mig också. Du ska vara efter. Men vi kör två arena. Nu ska vi, bara för att en 9-åring blev bannad för han körde typ cash cap, gjorde han. Bara för det, han blev bannad på arena och cash cap blev han och sånt. För man fick inte, vi spelade om man inte under 13, man fick inte spela sånt då. Men vet du hur många 9-åringar som under 13 år, du har mer poäng än mig. Så du måste vara part i det. Visst är det många som är under 13 spelar bättre arena? Anton spelar väl arena, du spelar arena, jag spelar arena, Mave spelar arena, Vide spelar arena. Ja. Och han blir bannad för han har lagt ut en video. Har du stukat något? Så du kan inte spela något bra? Vilken tumme? Nej! Vi kan börja med. För det borde vara drygt att stuka just den.
Men jag är lärd på två saker då. Jag är lärd på mixen. För det går inte att... Jag har min telefon. Och den kan man typ föra över. Så jag är lärd från mixen. Man går inte att göra. Bara för han den här Senno som blev bannad. Hans tangentbord låg alltså på musmattan. Han hade typ en lika stor musmatta som jag har. Och det är bara för det ska jag börja köra så. För det känns bättre att ha man är närmare tangentbordet. Visst är det, känns det bättre. Tänk på att du går all in då. Nu är det två inne på min mixer. Välkommen som är bakom. Dukar du den då? Hur kan du göra det? Jag hoppade på en stol och den ramlade. Vi landar. Ja, det är nu jag bara står you banned. Vet du hur ledsen han blev? Ska vi leta hur ledsen han blev? Nej, jag har inte. Han är inte ens inne på Fortnite. Köpte du den? Nej, den finns inte. Men jag är inne. Laggar det på streamen? Laggar det på streamen? Hallå? Gör det. Laggar det på streamen? Jag tar sisten, dra åt helvete. Och du går inte ner längre, du går inte ner längre. Jake! Titta, det är en kill nu. Är han, där är han med pistol, kom igen. Han hoppar in i en grej här. Lätt mot sönder.
jävligt kung kort. Vänta, men jag vill ha är någon där borta? Ja, det var jag som mörkade. Jag trodde det var du som var. Du kan ta den här. Du kan få allt. Nej, då får du inte den. Jag har ingen. Om du fick en tack, för jag har ingen. Jag ringer mig. Jag har tänkt att byta namn typ till Twitch Jonte 0914 eller typ till Jon IT. IT vet du, Jonte 0. Vad tycker du jag borde byta till? För jag brukar streama på Twitch, men det är inte lika många som har Twitch heller. Det är enklare för mig att streama på Twitch. Jag tycker det är roligare på YouTube, för jättemånga har inte. Det är typ inga som har Twitch heller. Det är därför jag inte vill streama. Knocken! Gå upp och push, gå upp och push! Jag gillar inte längre. Jag gillar mer pumping. Hur mycket shotgun ammo har du? Jag får en grej. Vad kul kort. Du säger min loot om du står på min stream. Vi ska köra igen. Men det, jag vill få upp mina ytterre poäng.
då i alla fall. Ej, är det någon som vill köra? Arvid. Mave. Hallå. Mycket poäng har jag kvar igen. Jaha, det var lite. Jaha, är det gills det som samma på? Ja, det gjorde du visst. Ja, jag går off för ingen.